Så där, då ska jag beräkna 1,5 kg adderat med 0,8 kg. Och här så kan jag ställa upp om jag vill. Jag kan skriva 1,5 0,8 och så sen utföra additionen. 8 adderat med 5 det är 13. En etta där. 1 plus 1 är 2. Så det här blir 2,3. Så 1,5 kilo adderat med 0,8 kg är detsamma som 2,3 kg.